Och ännu en dag på dagis. Jag bara älskar Rita. Först mina soldater. Oj, inte soldater, förlåt mig. Riddare. Att det är för rättvisans hand. Oj, oj, en varg. Framåt mina krigare. Anfall. Åh nej. Åh nej. Åh nej, vad gör jag? Jag har glömt hur man ritar. Jag har slagit slint på min cerebralkortex. Åh nej, vad gör jag? Men jag gillar det. Snaken.